Hur stor procentuell förändring är en minskning från 1000 till 10? Och för att ta reda på det här så kan vi titta på förändring. Genom ursprung. Sådär. Och här då så, hur stor är förändringen? Jo, den är 990. Och ursprunget, det är 1000. För 1000 minus 10, det är ju 990. Alltså det är ju förändringen. Och här då, jag ska bara ta bort lite grann så att det inte blir så stora bråksträck här. 990 delat med 1000. Jag kan dividera både täljaren och nämnaren med 10. Jag kan förenkla det här bråktalet. Så får jag 99 genom 100. Och 99 genom 100, det är detsamma som 0,99. Det vill säga 99%. Så svar. Det är en minskning med 99%.